Hej hej, hoppas det är bra. Ja, det är lite roligt. För att i och med att jag nu har det här stället som jag pratade om förra gången, så innebär det att det kommer ju bli olika vinklar varje gång. Tidigare hade jag liksom en låda, eller två lådor, som liksom gjorde att det blev liksom exakt samma vinkel, eller exakt, nästan exakt samma vinkel varje gång. Men nu blir det lite annorlunda och så att mer levande tänker jag. Bra för er, helt betydelselöst för mig. En win-win alltså. Eller win for you, nothing for me. Skitsamma, ni kan titta mer på det här om det är flera olika vinklar. För det är ju trots allt olika vinklar som är det intressanta i politiken. Åh, pappa skämt. Får man lov att göra sådana när man är 40? Ja, det får man. Jag fick en fråga på TikTok Live här nu. Jobbar du på en söndag? Så sa jag, ja det gör jag ju. För att den personen fattade liksom att det här med att sända live och göra filmer och sånt, det ingår ju på något sätt i liksom mitt jobb, utifrån hur jag beskriver mitt arbete. För jag får ibland den frågan. När jag ju sänder live på TikTok av då personer som inte är så välvilligt inställda. Jobbar du aldrig? Sitter du bara här? Och jag bara, tror du på fullaste allvar att jag hade utsatt mig själv för massa dryga frågor från anonyma konton på liksom en app, om det, liksom jag inte gjorde det i mitt uppdrag? Varför skulle jag göra det? Det är liksom, snacka om att folk övervärderar liksom mitt intresse för deras dumma kommentarer. Utan det är klart att det här är ju liksom ett sätt för mig att arbeta. Lika mycket som att jag var på Hörs marknad igår. Och stod där med kamrater och liksom snackade. Så att det är bara det att man är på olika arenor. Men det är ju fortfarande liksom en del av mitt uppdrag att syssla med sånt här. Sen är det klart, nu är jag ju i en speciell situation. Eftersom jag är heltidspolitiker. Men så att hade jag liksom inte varit heltidspolitiker så kanske jag hade gjort detta. Men då hade det ju de facto varit mer liksom någon slags ideell tid med ett syfte att liksom så. Det är ju inte så jävla tråkigt liv har jag ju inte, så att liksom mitt höga nöje är att filma mig själv och lägga ut på internet. Det tror jag inte. Eller det tror jag de flesta förhoppningsvis begriper ni det. Gör ni inte det så ja. Sen är det inget fel, någon kan ju tycka det är jätteroligt att filma sig själv och lägga ut på internet. Jag dömer ingen för det. Men ni förstår liksom poängen här. Jättestringent och bra resonemang från mig här. Precis som det ska vara, med olika vinklar. Vet ni vad? En sak som retar mig jäkligt mycket. Det var, jag lyssnade på radio här i häromdagen och det var inte det som retade mig att lyssna på radio. Men däremot så var det innehållet. Och då intervjuade de någon på, jag tror det var lokala folkhögskolan nere i Malmö. Där de då nu på grund av regeringens nedskärningar måste lägga ner en kurs. De lägger ner två kurser. Men den ena kursen handlar alltså om svenska för asylsökande. För att nu finns det inga pengar. Och då till det. Och det innebär ju liksom att regeringens politik och liksom ovilja mot folkhögskolorna gör nu att man lägger ner utbildning för asylsökande i svenska. Vilket gör att de asylsökande kommer få sämre möjligheter att lära sig svenska. Samtidigt som regeringen då står med liksom delningsbilder och Sverigedemokraterna och säger i Sverige pratar vi svenska och sånt. Ja men herregud, då kan ni inte lägga ner de utbildningarna som finns för det här. Bara för att ni har någon ideologiskt driven idé om att folkhögskolorna, det är inget som ni vill ha. Men de gör ett fantastiskt jobb och det är en fantastisk lärandeform och liksom pedagogiskt sammanhang där människor växer på ett helt otroligt sätt. Folk som liksom, det finns massor av olika personer som går vår folkhögskola, men många är ju sådana som inte kanske har upplevt att den liksom andra vanliga skolan innan folkhögskolorna liksom möjliggjordes för dem har passat dem och därför kanske är studietrötta eller man har utmaningar i livet och sånt. Och så liksom helt plötsligt kan man få liksom ytterligare en ny chans att faktiskt komma vidare i livet. Det är liksom lika bisarrt som när Anders Borg la ner komvuxmöjligheten då att plugga upp något. De beskar ju möjligheterna till komvux liksom radikalt. Samtidigt som, ursäkta mig, men den mannen hade själv läst på komvux så att han kunde skaffa sig sin examen på universitet
eller högskola eller vad han hade det ifrån. Och sen då går och bli finansminister och stå där och strutta runt och vara jättestolt över om titta min utbildning. Alltså, det är så jävla cyniskt det här. Och någonstans så liksom blir det, jag skrev ju precis ett inlägg på Facebook om detta. Alltså det här är liksom totala paradoxen i att ja, men vi tycker att folk ska, det ska bli lättare att komma till, vi ska minska trösklarna till, eller sänka trösklarna för folk att komma i arbete. Då ska de sänka bidragen och ha bidragstak och hitta och hitta. När det kom statistik nu i veckan då som visar att sedan 1990 när man började mäta det så har det aldrig varit lägre försörjningsstödstal då. Och liksom vi har utbildningar, lokförare och annat där liksom vi vet att man får jobb och man tar det. Man bara skriker efter det och så lägger regeringen ner det. Det vill säga det enda liksom argumentet de använder sig av för att då sänka trösklarna till arbete, det är att göra folk fattigare istället för att använda till exempel folkhögskolorna och få människor att växa och få bildning och utbildning. Och så liksom har man mage att tycka att nej men ät mer gröt så kommer ni i jobb. Det är så cyniskt. Och det liksom sammanfattar ju hela liksom den här homo rationalis eller vad det heter. Alltså den rationella människan. Liksom, rational choice-teorin. Där liksom, ja, bara folk får rätt ekonomiska incitament så kommer de liksom kunna göra vad som helst. Då blir de astronauter hela högen. Bara de blir tillräckligt fattiga så att de blir motiverade. Det funkar ju inte så. Alltså, du kan ju vara hur fattig som helst och hur motiverad som helst att ta ett jobb. Har du inte kompetensen, har du inte utbildningen så kommer du inte få det. Och det är samma sak. Om inte människor har pengar att handla för så kommer ju också, alltså konsumera, så kommer ju också efterfrågan sjunka i ekonomin. Vilket gör att företagen kommer inte anställa hur mycket man än sänker skatten. För om det inte finns en efterfrågan på produkterna så anställer man inte. Det vill säga det är liksom inte, det är inte primärt lönekostnaden utan efterfrågan på produkterna eller tjänsterna som man producerar som avgör antalet anställda. Om inte jag har avsättning för mina varor så kommer jag inte anställa ytterligare en person. Det finns något som heter Say's Law som inte gäller. Den stämmer inte. Där man, men det är en teori som bygger på att liksom utbudet, fan vad fort jag pratar, men jag blev så taggad att utbud skulle skapa sin egen efterfrågan. Fattar ni? Bara jag producerar någonting så kommer det finnas någon som vill köpa det. Det stämmer inte, det är inte sant. Den är emotbevisad så det bara stänker om det. Men de här människorna som sitter i vår regering och Sverigedemokraterna som då ser till att de sitter där, de tror ju uppenbarligen på detta. Bara utbudet ökar så kommer allting lösa sig, men så enkelt är det ju inte. Det är ju två sidor. Mina utgifter blir ju någon annans inkomster. Det vill säga, butiken i ett område kan ju bara drivas om det finns kunder i det området. Det är ju därför glesbygdsbutiker och sånt läggs ner. Nu får de ju ofta stöd då från, eller en del av dem får ju stöd från staten. Vilket också är sån, liksom, ni satsar inte på landsbygden. Jo, vi ser till att macken här kan driva till exempel med stöd från. Vilket är helt rätt. För att vi behöver liksom ha hela landet ska leva. Vi behöver hjälpa, alltså omfördela för att liksom från tillväxtregioner till andra regioner. Så jag har inget problem med det. Men det är liksom, det är liksom helt absurd tanke att liksom, jag bara startar en bensinmack någonstans så kommer det finnas kunder. Nej, för har inte kunderna pengar eller det finns tillräckligt mycket kunder så försvinner macken. Väldigt enkelt. Det är liksom också det här argumentet för varför vi behöver ha en befolkningsökning. Alltså vill man se vad som händer i ett land där befolkningen minskar. Om man tittar på liksom det i mikroperspektiv. Titta på inlandskommunerna i Norrland där det inte nu är den, liksom den gröna omställningen och så. De har ju jätteproblem. Just för att befolkningen minskar. Och då ska man ändå komma ihåg att i Sverige så har vi liksom ett utjämningssystem som ändå fördelar om mycket resurser från rikare regioner till och kommuner till fattigare. Och där staten ju går in och står för den stora kakan och liksom av utjämningen. Varför? Konstig retorisk ingång där. Oaktat vilket.
Så det har vi ju inte på liksom europeisk nivå i den utsträckning, utan det är ju så att om man är med i EU och får liksom lite, om man är nettomottagare eller så av EU-budgeten, men den ger ju inte alls en utjämning på det viset, utan det är ju på helt andra parametrar. Det är ju liksom jordbruksstödet är ju liksom den stora grejen där. Och jag menar det är ju ingenting som räddar macken på det viset. Så att nej, jag blir så ledsen över att vi har liksom folk som sitter och styr nu som helt uppenbart inte begriper grundläggande ekonomiska realiteter. Och det är ju för att, eller så här, de begriper det. Jag är helt övertygad om att de fattar de här sambanden och hur det funkar. Men de har valt det aktiva intresset att ignorera det, eftersom det inte handlar om för dem att utjämna. Alltså det är ju därför de inte vill ha det här förmögenhetsregister till exempel. För att de är rädda för att om man har ett förmögenhetsregister, alltså man vill ha koll på folks tillgångar och skulder, så kommer det innebära att vi kan göra politik som då utjämnar klyftorna i vårt land på ett effektivare och bättre sätt. Och då är det, tycker de, då är det bättre att vi inte har de siffrorna så att det inte händer, trots att de vet att har vi de siffrorna kan vi förebygga finanskriser. Bara för att hela syftet med att liksom Liberalerna, Moderaterna, KD och SD sitter vid makten är för att berika de som redan har mer och skydda deras intressen. Och sen liksom istället för att vi då pratar om de grejerna, men då drar vi igång en diskussion om något Lucia-tåg i Årgäng liksom, för att någon hade gått där. Inget fel på Lucia-tågen i Årgäng, ni fattar, det är ett pedagogiskt exempel. Men liksom så blir det stora, och så hakar media i form av Aftonbladet och Expressen på det och skriver artiklar, och så intervjuar man någon stackare där som har blivit säkerligen mycket dåligt behandlad. Men liksom så är det det vi håller på att diskutera, istället för att faktiskt konstatera att vi sitter i en regering som bara är där för att omfördela uppåt i samhällspyramiden. Och det är liksom där, det är säkert många av er som men hur är det verkligen på det viset? Titta på den promemorian som de har skickat, eller alltså skattepromemorian som de har skickat till inför nu budgetprocessen, där de tar bort liksom avtrappning av jobbskatteavdraget. LO gjorde en jättebra bild, jag ska nog se om jag kan få upp den på Facebook i alla fall, där de visar fördelningen på den skatte, alltså vilken decilen är tiondelar i befolkningen och så är det 10 deciler. Alltså den översta decilen, de får ju den absolut största, det är massor miljarder dit. Och sen då den andra översta decilen, de får liksom lite betydligt mindre. Och sen bara brrrt, och de längst ner får ju ingenting av de skattesänkningarna. Det är liksom bara så, pengar rakt ner i fickan på människor som redan har höga inkomster. Igen! Och sen så liksom, kom inte att snacka om att vi måste hålla ihop landet och Sverige och hitan och ditan. Det är liksom, det är bara pseudodiskussioner. Och liksom som att det inte det skulle vara ett problem med fördelningspolitik bara för att alla då skulle vara liksom tillhandahålla någon slags nationell enhet. Jag har väl ingen nationell enhet med massor av människor, mer än att vi råkar ha samma medborgarskap. Alltså jag har pratat om detta massor av gånger på min live. Det här, ja men vi har en svensk kultur. Vad är svensk kultur? Jag dricker inte alkohol. Jag tycker inte det är kul att slira på krogen och dricka snaps på midsommar. Är jag mindre svensk för det? Och så säger jag att det handlar inte om maten, det handlar om värderingar. Ja men vi har inte ens samma värderingar. Jag tycker inte vi ska ta rösträtten ifrån utrikes, alltså de som har uppehållstillstånd, de som har varit folkbokförda här i 3 år. Det tycker SD. Jag tycker inte vi ska ha ett angiverisamhälle. Jag tycker inte vi ska utvisa prostituerade. Så att liksom, vi är inte ens överens om liksom det som är grundläggande värderingar just nu i det här landet. Men är vi mindre svenska för det? Nej. Men kom inte att säga att liksom de frågorna skulle lösas ut bara för att liksom, och att de frågorna på något sätt skulle lösa den ekonomiska fördelningspolitiken. För mig är det avgörande att vi har en omfördelning i det här landet. Där människor som har
dela med sig solidariskt till de som inte har, både för att det är liksom rätt att göra det moraliskt, att man liksom tar hand om de som har det tufft, men det är också en rent egenintresse i solidariteten. Jag vet ju att människor som mår bra och som inte känner sig otrygga och som inte stress, har ekonomisk stress, ja, de gör ju liksom inte uppror. Det är ju det som är förlängningen. Det är ju därför Bismarck började ju i Tyskland med att bygga upp ett visst arbetarskydd och vissa socialförsäkringar och sånt. Det vill säga någon form av början på det moderna. Och Bismarck, han var stockkonservativ. Alltså liksom så. Genghis Khan framstod ju nästan som progressiv jämfört med honom. Och då blev man liksom bara så. Han gjorde ju inte det för att han brydde sig om arbete. Han gjorde det för att han ville rädda livhanken. Och då när man liksom inte fattar såna grejer heller, ja, det är cyniskt. Framförallt är det cyniskt att de inte klarar av att erkänna detta. Nej, men vi är här för att berika liksom våra intressen, punkt. För det, där är ju i alla fall jag som socialdemokrat liksom ärlig att, nej, men för oss handlar det om löntagarintresset. Det är ju liksom arbetarklass i bredare mening, löntagarintressena, det är de vi företräder. För att vi vet att det kommer att gynna alla. För att sådana samhällen blir bra. För löntagarna är helt avhängiga av att företagarna har bra villkor. För annars finns det inga företag. Det är ju det som är poängen med den svenska modellen. Det här håller ju på att bli en medlemsutbildning steg ett. För jag gick igång på alla cylindrar på ideologin här nu. Tack vare att vi började diskutera folkhögskolan. Så tack alla ni som ville att jag skulle prata om detta. För det här var en bra vikning. Jag är ju redan klar så länge. Det var bara en maskin och den andra inne. Jag var fullt i vattentanken på tumlaren så att jag hade räknat med mer. Vet ni vad? Nu ska vi åka till stranden och kasta sten. Så ha en fin vecka när det börjar. Jag är tillbaka i jobb imorgon fullt ut. Och vet ni vad? Mina pojkar, min äldste pojke börjar i skolan. Så jävla häftigt. Vad gammal jag är. Ta hand om er. Hej då!